let your spirit rise. Let your spirit rise. På 90-talet så fanns det en stor bokmässa i Rinkeby som periodvis var väldigt välbesökt och uppskattad i hela Stockholmsområdet. Sen har den legat nere under säkert ett och ett halvt decennium. Men, hör och häpna, nu kommer det en bokfestival i Rinkeby den 26 och 27 maj. Och här har vi alltså Sorin Masifi och Maria Bodin som är ansvariga för att organisera och genomföra bokfestivalen. Oh, vad roligt att ha er här. Tack. Tack så mycket. Berätta Maria, vad är det som sker under fredagen och lördagen? Fredagen inviger vi bokfestivalen med buller och brak. Och med buller och brak menar jag bland annat Sara Parkman. Det är en av våra roligaste bokningar skulle jag säga. Det är inte varje dag det är en gratis Sara Parkman-spelning i Rinkeby. Eller någonstans egentligen. Vi har också, jag längtar särskilt mycket efter invigningskvällen. Dels för mig som projektledare och dig också Sorin, tänker jag att det är där vi vet att nu är allting igång. Men också för att det kommer bli liksom en kalaskväll med mat och tal också. Sorin, vi är ju mer eller mindre politiskt oberoende, eller hur? Men vi har politiska gäster på fredagen, är det inte så? Jo, vi har ju besök av kulturministern som ska komma hit och vara en del av invigningen och hålla ett litet tal bland annat. Ja, jättekul. Det är starkt måste jag säga att ni har lyckats få hit henne. Ja, det är väldigt roligt. Parisa Liljestrand. Ja. Och Maria berättat om fredagens invigningskvällen. Vad händer Sorin under lördagen? Jo, men på lördagen då har vi ett väldigt fint och rikt program skulle jag säga som pågår hela dagen som är indelad i barn och ungdom, en barn och ungdoms liksom del och en vuxen del. Barn och ungdomsprogrammet börjar från 10 till 4 och sen så tar vuxenprogrammet vid från 5 till 22.00. Oj, så sent. Jajamän. Och ni får vara uppe så sent med andra. Det får vi. Just den dagen har jag dispens. Jag går ju och lägger mig extremt tidigt så jag gillar inte sånt. Kan vi nämna några gäster vid namn? Ja, det sitter ju en vid bordet runt oss just nu. Ah. Jag ser verkligen fram emot att komma. Vi har faktiskt nu, det här är andra personen när jag har varit ute som säger så här, men jag ska komma på lördag. Då tänker jag så här, men ja, det känns ju jättebra. Ja, jättekul. Jag tror det är väldigt viktigt med att göra, ta tillbaka saker och ting. Och tala om så här boken och litteraturens betydelse i det. Jag tror att det är bara när man fyller liksom ett samhälle med just sånt, aktiviteter av det här slaget och av den här kvaliteten som ni har gjort. Som det faktiskt visar styrkan i att man bryr sig om samhället. Det är ju träffande att de senaste veckorna bara så har det varit flera diskussioner i den allmänna debatten och i branschtidningar för bokbranschen om hur läsandet minskar bland barn och tonåringar och att vi måste öka läslusten. Men ni är medvetna om detta, eller hur? För ni sitter i den här miljön med inte bara Folkets hus utan även biblioteket. Ja. Och Sorin, du har jobbat som bibliotekarie här. Precis, så att jag tycker att det är helt rätt saker vi gör. Vi kan ju inte lösa alla problem som finns runt omkring den frågan om läsbefrämjande. Det är en väldigt stor fråga, det är en komplex fråga. Men just att, precis som Evin sa, att när man gör en sån här sak på den här platsen så är det väldigt viktigt i sig. Liksom. Att man ska liksom inte se Rinkeby som en plats där det är ju en platta man kan ge, liksom, där det finns ett bibliotek, det finns ett Folkets hus som redan gör en massa saker. Det är väl helt givet att de ska spinna vidare och göra ännu bättre saker. Kan man säga något om bibliotekets insatser? Du har ju suttit mitt i det arbetet. Jo, men min roll har väl varit ganska tacksam just av det skälet att jag har jobbat som bibliotekarie. Och att jag har ju tänkt att jag är lite som en bro mellan Folkets hus och biblioteket. Ah. För att det blir så spontant att jag går ner till mina kollegor och vi pratar och så. Mm.
jag älskar bibliotek, jag älskar bibliotekarier. Jag tänker så här, det blir ännu bättre om de är med. Liksom. Det blir så himla mycket bättre för om de är med. Då sprider det sig också till hela Stockholms stadsbibliotek. Och det har kollegorna sagt, alla pratar om Rinkeby bokfestival på alla möten. Hela, liksom, så. Okay. Jag tänker att vi också kan göra ett bättre liksom, jobb tillsammans. Alfred Nobel reste och arbetade mycket i Ryssland, men Nobel finns även i Rinkeby, inte sant? Jajamän, varje år så kommer ju Nobelpristagaren till Rinkeby bibliotek och gör ett besök, och sen så är det flera skolklasser som är involverade i det författarskapet. Mm. De arbetar kring det och gör liksom en presentation, och det besöket brukar faktiskt vara det mest uppskattade av Nobelpristagarna på sin resa. Liksom. Var du med när Annie Ernaux var här i höstas? Vet du, typiskt nog så var jag inte det, för att jag var ledig den dagen. Men jag var här, och det var rörande hur hon uttryckte sig i förhållande till barnen och mötet med skolklasserna, och jag tror att hon efteråt sa i något nyhetsmedia att det var det inslag i hennes Sverigebesök som berörde henne djupast. Ja, det fattar man ju liksom. Det är ju då det liksom, det är ju vem, jag tänker att så är det ju liksom. Mm. Maria, du har också en koppling hit till Rinkeby, inte sant? Ja, jag till exempel var faktiskt på Annie Ernaux besök för att jag jobbade på Nyhetsbyrån Järva, som är lokaltidning här då. Så jag skulle säga att det var faktiskt jag som tog det citatet. Nej. Det var le plus émouvant, eller vad det var hon sa. Ja. Då. Men ja, jag bor i Tensta, är relativt nyinflyttad, bott här sedan pandemin ungefär. Och har jobbat på lokaltidningen här då. Som jag också sitter i Rinkeby Folkets hus. Så det här har verkligen blivit min plats. Vilka tycker du personligen är de mest spännande gästerna under lördagen? Ni tar ju bort mitt namn, så det är ju det självklart liksom. Det är det jag brukar svara faktiskt. Att det är Evins programpunkt som jag ser allra mest fram emot. Och det handlar också om Alexander Zadrusny, som vi bjudit in för att tala med dig. Alexander som jobbar med nätverket Kollektiv Sorg, som syns här i området och i andra förorter. De anordnar med konstutställningar, en väldigt uppskattad i Botkyrka nyligen, och poesiläsningar, samtalsgrupper för att liksom ta itu med såren efter det dödliga våldet på de boendes villkor, skulle man väl kunna säga. Så jag tycker att det är en inramning av ett samhällsproblem som rör hela Sverige, men det är en inramning som är precis på våra Rinkeby-villkor. Mm. En annan journalist som har skrivit mycket om gängkriminalitet är ju Diamant Salihu, som också kommer. Och vem ska han samtala med? Diamant kommer samtala med Alexandra Pascalido, och de leds av Lydia Prajsovic från Aftonbladet. Det tror jag också kommer bli ett fantastiskt intressant samtal. Alexandra har skrivit två böcker om föräldrar, eller frånvaron av föräldrar. Mm. Och ja, precis. Och det kan man ju också säga att det här är en familjestadsdel, tycker jag. Och det tycker jag också man märker på Rinkeby Folkets hus verksamheter i stort, att vi har ett familjegrepp på saker och ting. Och för att skifta lite från just Alexandras böcker då, så skulle jag säga att det är därför vi har satsat så hårt på barn- och ungdomsprogrammet på den här festivalen också, för att lite för att vi rör oss i familjer här. Det ska finnas någonting för både föräldrar och barn och stora syskon och allt det där. Och vad har vi för författare till barn- och tonårsböcker som besöker? Otroligt många bra. Kanske den sjukaste enligt mig som projektledare är att Martin Widmark kommer. Delvis för att jag själv läst honom när jag var liten och så, väldigt mycket. Sen är det roligt dessutom att en person som är en så pass berömd författare har också den kopplingen till Rinkeby, som ju vi har märkt i arbetet med det här hela tiden, att de viktigaste författarna, de har koppling hit. Och i Martin Widmarks fall så är det ju att han har arbetat som lärare i Rinkeby i ett decennium.
Och ni upptäckte även att det fanns en Rinkeby-koppling till sportjournalisten Erik Niva, eller hur? Ja, precis. Och det handlar ju om att Erik Niva skrivit Martin Mutumbas självbiografi tillsammans med honom. Mm. Mutumba är ju en riktig Rinkeby-profil. Ja, som har spelat i AIK, det måste man ju erkänna. Ja, det är fint. Det är det. Det är fint. Och fast i Brommapojkarna säger jag då. Och några lag till. Poesin har vi inte glömt, Sorin. Nej, vi har flera poeter och flera samtal som ska handla. Och det går ett rykte om att du ska upp i trapetsen. Det stämmer. Det är spännande. Precis. Ja, jag tycker ju faktiskt att det är väldigt spännande av det skälet att jag ska ju hålla ett samtal med tema trauma och poesi där jag ska prata med Marie Kanstrup som är forskare som forskar på trauma. Och det här var ju min hemliga agenda redan från början faktiskt. Att jag ville ha med. Därför du kom. Ja, det var det. Det var det. Det var det. Det var. Och sen att såg jag en hel chans festival för att äntligen få för att dra in forskarna och bara, snälla. Ja. Kan vi traumaforskare. Ja, för att jag tycker att de är så viktiga. Mm. Och ja, av många skäl. Vi får göra en egen del om det. Men då ska vi prata om deras forskning. De har liksom jätteintressant forskning och sen prata om mentala bilder och kopplingen mellan trauma och poesi. Jag tror att det kan vara jättespännande. Jag hoppas att det kommer många på det. För jag tror att det vi båda är intresserade av, vi är ju traumamedvetenhet. Alltså till exempel samtalet om trauma berör ju så himla många olika liksom grupper, samhällsfunktioner, frågor, allt möjligt. Mm. Liksom. Men du kommer också att läsa en del av ditt arbete, eller hur? Mm. Om vi har tur, eller? Ja. Det är inte ett löfte, kanske? Ja. Jo, det är ett halvt löfte. Precis, vi försöker ju komma överens. Jag vill sätta henne i fokus och hon vill sätta mig i fokus, men vi ska nog kunna hitta det. Det är en bra inställning. Ja. Vi nämnde Sara Parkman som ger en konsert på fredag kväll, men i andra änden av den finkulturella ämnen av sången så har vi även Kungliga Operan. Kungliga Operan. Oh, ja, som avslutar festivalen. Ja. Det blir en fusion, eller hur? Ja. Mellan Kungliga Operan och en spoken word-artist. Japp, Sara Nazeri heter hon. Spännande. Hörrni, jättespännande att höra. Det är alltså Rinkeby Bokfestival, fredag klockan 5 och kvällen. Och sen så hela lördagen från klockan 10. Barn och tonåringar från morgon fram till klockan 4 ungefär. Och sen vuxenlitteratur. Vet du vad jag hade tänkt så här, som att skicka med till nästa gång? Det finns ju många bokförlag där ute. Tänk om, det finns ju väldigt många människor som läser och också alltid tänker att de kanske vill skriva någonting. Tänk om man kanske hade en så här liten bokpitch. Att man hade en timme på någon av dagarna där man insåg att varje festival är det någon som kommer få ett bokkontrakt. Det hade varit häftigt. Ja, det där är jättebra, det ska vi göra. Vi brukar, vad är det vi brukar säga? Nästa år. Ja, men, ja, det är jättekul. Nej, men vi har gott om tid på oss. Det är ju bara, det är tisdag idag och det här börjar på fredag. Det är klart det går att ordna. Rätt inställning. Bokpitcher. Ja. Okej, stort tack Sorin och Maria. Tack det är så Rinkeby mycket. Bokfestival tack. Fredag och lördag den 26-27 maj. Välkomna. Let your spirit